Salsa. Bra, där. Där. Kom, sitt. Salsa. Sitt. Salsa. Salsa. Bra, bra. Duktig tjej. Har du något då? Jajamensan, vad är det rätt håll? Jajamensan! Bra, det var det ju. Ursäkta mig. Blåser lite, tror jag. Jajamensan! Vad du kan! Vad du kan! Tack, tack! Tack, tack! Tack, tack! Spår! Har du något? Jajamensan! En boll! Vad fin! Vad fin! Tack, tack! Bra! Duktig tjej! Bra! Vad du kan! Vänta! Vänta, vänta! Salsa! Bra! Lugn! Nu är det vinkel ganska på en gång. Jajamän, den hade Matti glömt bort. Vilken tjej. Vad många nära nu. Vad duktig du är. Bra. Tack, tack. Tack, tack. Bra. Så det kan.